och välkommen till mitt kök. Idag ska vi laga gös med en salig blandning av massa goda smaker. Det blir tryffel, timjan och rökt paprika. Och sen så blir det en goda tillbehör till det. Låter superhärligt, så då är det bara att börja plocka fram alla grejer då. Vi kommer steka gösen i smör och ganska mycket timjan så att fisken får smak av detta. Sen blir det potatis stekt med rökt paprika, lite tryffelolja och sen så ska vi ha lite färsk tryffel på där. Mm. Pochera ägg ska vi göra. Ja. Också. Mm. Så att allting blir inte stekt utan det blir någonting som blir lite kokt också. Någonting kokt, ja. Här blir det väldigt mycket stekt. Kokta ägg då, pochera ägg. Mm. Härligt. Vill du köra igång med det? Det kan jag dra igång med. Mm. Att pochera ett ägg innebär att man kokar det utan skal, i vatten direkt. Och det viktiga när man pocherar är att det ligger precis under kokpunkten. Alltså vattnet ska inte stormkoka, det ska precis bara börja bubbla. Ungefär 90 grader. Jag kommer börja med att knäcka ner äggen i skålar. Och sen slå på lite ättika efteråt så att den drar ihop sig ordentligt. Varför jag har dem i skålar är för då kan jag lätt separera äggen från varandra så att de inte blandas. Sen så kommer jag dra igång en virvel i kastrullen så att man lägger i äggen så de virvlar ner i kastrullens ände. Så kommer de också hålla sig isär och få en mycket finare form. Mm, medan Tommy pocherar äggen så ska jag skiva fänkål, dela potatis och skära upp lite chorizo här då. Potatisen är varm och nykokt. Jag tar delen på mitten här bara. Du ska få en gyllenbrun färg på ytan. Mm, vi har valt att behålla skalet på för det är så tunt och gott att äta men det gör man precis som man vill. Äggen börjar bli klara, så är det dags att lyfta upp dem. Om man inte ska äta dem på en gång kan man stoppa ner dem i iskallt vatten, kyla ner dem. Men vi ska äta dem alldeles strax, så jag tänker att de får gå efter det sista lilla här. Och grejen med pocherat ägg är att man vill ha det rinnande i mitten. Den överflödiga äggbiten som blir som inte har koagulerat riktigt fint runt omkring äggulan, den kan man skära bort efter en liten stund. Mm, du har skurit klart allting här då och ska börja steka det i pannan. Vi börjar med fänkålen för den tar längst tid. Karin, det känns som att det är ganska mycket smak i den här rätten. Ja, det är absolut. Fänkål har ju sin lakritssmak och sen så chorizon som är stark och kryddig. Mm. Och så tryffel på allt. Och så tryffel på det. Ja. Hur funkar det då? Det kommer bli jättegott. Det tror jag faktiskt. Ja, jag är helt hundra. Mm. Mm. Och det roliga här, alltså, tror du att man skulle kunna använda så här? Det finns ju så här tryffel, chorizo att köpa och så vidare. Liksom. Absolut. Det är ju väldigt, väldigt gott. Ja. Samma, kan man använda det där istället. Känns lite lyxigt kanske att hyvla ner i en stekpanna med potatis, men det blir oså gott. Mm. Jag ska även ha på lite rökt paprika, ännu en smak på det här. Mm, får gå här en stund. Lite till. Mm. Nu ska vi steka fisken här och vi pratar ju om smör. Det vill jag gärna ha i slutet. Vad tror du om att börja med lite olja? Är det okej? Okay? Ja, absolut. Ja. Självklart. Skönare, då får man upp lite högre värme och skinnet knäcks till lite extra från början. Jag börjar med att strö lite flingsalt på skinnsidan av gösen så att fastnar den inte lika lätt i stekpannan när man steker den. Ett annat bra knep är att gösen drar gärna ihop sig i skinnet när man lägger ner den i en så varm panna. Så lägg på en liten tyngd i ungefär 15 sekunder så får du platt och härligt skinn. Det går väldigt fort här så vi ska avsluta med lite smör och timjan och sen lite citronskal som vi raspar över här för att få härlig smak i smöret. Sådär, sen är det dags att vända gösen. Mm. Och jag ska ta och smaksätta potatisen. Lite här med lite tryffelolja. För att förstärka hela den här rätten smak av tryffel. Så vill se. Var väldigt försiktig för det är en väldigt parfymerad smak om man får mycket av det. Mm. Fisken är färdig så vi lyfter upp den. Får den vila bara en liten stund innan vi lägger upp. Oj, vilka färger. Ha? Mm, det var superhärligt. Yes. Riktigt stänkare. Mm. Många smaker, passar perfekt på en torsdag, eller säger du? Ja, verkligen. Jättebra. Metoden och receptet hittar du som vanligt på mittkok.se. Ha nu en underbar torsdag. Hej då. Hej då.